Hej! Hej! Ja. Hej. Hur är läget? Det är faktiskt väldigt bra. Mår du bra? Ja. Lite nervös såklart, men det känns bra. Berätta lite om dig själv. Vad heter du? Hur gammal du är? Var du bor? Jag är 20 år gammal, från Malmö. Jag jobbar och jag ska börja plugga. Jag har spelat fotboll nästan hela mitt liv. Och jag älskar Zlatan Ibrahimovic. Det är typ den största delen av min identitet. Vem gör inte det? Ja, precis. Ja. Vad heter du? Ermina. Ermina. Glömde namnet då. Ja. Har du träffat Zlatan? Nej, jag har försökt. Jag har stalkat honom och jag har följt efter honom. Och allt möjligt som går när jag kommer till Malmö. Och jag åkte till Paris för att se honom och Malmö FF spela. Men den tiden har jag inte än. Så ja. Kommer säkert. Ja. Mm. All right. Vad ska du sjunga för oss idag då? Jag ska sjunga Fallen av Alicia Keys. Mm, mm. Ja. Så jag sätter igång. Ja. Okay. Ja. I keep on falling in and out of love with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, at times I feel used. Loving you, darling, makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never loved someone way that I love you, you. Tack. Wow. Tack. Ska ni ha? Ja, jag kan börja då. Okay. Gör det. Jag gillar dig. Du har en härlig utstrålning. Och du sjunger bra. Jag vet inte om du är den här artisten som jag letar efter. Fredrik, vad känner du? Jag känner väl helt enkelt att rösten inte riktigt är där. Det är fint och sådär, men det är inte riktigt... Jag tror inte du skulle palla alla de här idoltillfällena när du ska sjunga olika genrer och sådär. Nästan. Nästan. Det är på gränsen alltså. Mm. Ska vi rösta? Mm. För min del är det ett nej. Mm. Jag säger tyvärr nej också. Jag säger också nej. Okej. Okay. Tack ska ni ha för tiden. Mm. Tack så mycket. Hoppas du får träffa Zlatan. Ja, ja, det hoppas jag också.